Ja, det verkar som att Torito har fått kaffe i sig. Välkomna till skandinaviska vänsterskapen i vintersim här i Skellefteå. Härligt. Ja, alltså, härligt så har jag inte tränat så mycket faktiskt, men jag har tagit några isbad och försökt vara i så länge som möjligt för att träna upp inför kallvattnet. Själva simningen har jag faktiskt inte tränat alls på, men... Hon gör det riktigt bra. Ja, femte året är det. Kom igen nu. Hitsegern är den går till. Hitta flygare. Ja, det kändes ju mycket tyngre den här gången faktiskt, som jag simmade motströms. Så jag kände redan efter en länge så kändes det ganska tungt. Skulle man tillbaka igen, men det kändes ändå bra. Ja, skönt att det är gjort. Jag kommer fira först med en bastu nu. En riktigt skön bastu. Och sen blir det väl firande ikväll också. Vi ska på middag och ja. Ei ollut niin kylmä, että se meni ihan hyvin. Mä annoin nää kaikki, niin kaikki vaan mitä meni, mä annoin.